skriva, du måste... Han ruschade och drog mig rakt i huvudet med en kolt. Han sprang. Arif, nu händer det. Nej, dog han inte! Jag vet inte, vad hände? Det var fan när du fick kolla ett. Kolla i kameran snart. Jävlar vad... Fröken. Ja. What the fuck, man? Det är två vänner. Oh my. Nu kan ni börja bjuda in lite folk med.